Hejsan! Välkommen till det här veckobrevet. Det är veckobrev nummer 30. Och det är ett väldigt speciellt veckobrev därför att just idag så är det Valborg. Men det är också annat som händer idag som är väldigt speciellt. Kungens födelsedag börjar vi med. Och sen så har vi att det är någonting som jag tycker är väldigt spännande. Och det är att det är internationella jazzens dag idag. Fick jag reda på idag. Jag hade ingen aning om att det fanns en jazzens dag. Men det finns det faktiskt. Och den här dagen är lite speciell därför att vi kommer inte kunna fira Valborg som vi brukar göra alls. På grund av pandemin. Och hur gör man då? Ja, vi vill ha en eld. Men man kanske kan göra en egen digital eld. Varför inte? Jag tänkte jag skulle sätta upp en eld precis här. Där! Va? Vad säger ni? Är inte det mysigt? Ja. Hur som helst. Valborg, det är en dag som kommer ifrån Tyskland på medeltiden, har jag förstått det som. Och när det gäller de här eldarna som man har, eller hade då också, då använder man dem för att skrämma bort häxor och demoner och sånt där på den tiden. Men det fanns andra anledningar till att man skulle använda sig av eldar. För böndernas del, det är ju vår. Och under vår, den här tiden, så brukar man släppa ut djuren på bete. Och vad bönderna brukar göra är först att samla ihop en massa saker som de ska avbränna. Så här, gammalt bröte och sånt. Och sen så gör de sina eldar, men de gör det också för att skrämma bort rovdjur, så att deras djur kan få beta i fred. Sen så fick jag också höra att när det kom Valborg kom till Sverige, så var det också en tid för ungdomar att samlas, och man samlades för att fira våren. Och under den här tiden så ville de ju samla alla som skulle vara med. Och de fick inte använda sig av kyrkklockorna, så då använde de sig av eldar istället för att bestämma att så här, nu träffas vi och hänger. Och ja, sen nu i för tiden så firar vi ju, vi har de här majbrasorna till att fira våren, bland annat. Ja, och ja, det här är ganska trevligt, eller hur? Ja, vad händer mer nu för er? Ja, ni arbetar ju med Animate, har ett projekt att beta av. Och när det gäller Animate så har jag lagt upp lite mer filmer. Lite filmer med tips och tricks om hur du kan jobba. Men också lite andra sätt att kunna animera på. Och om du vill lägga till lite ljud på dina produktioner, så har jag också lagt till hur du lägger till ljud och hur du kan få ljuden synkade till dina animeringar. Så det hittar du under klassarbeten, under filmer i Animate-klassrummet. Och jag ser verkligen fram emot att se era projekt när de kommer, när ni är färdiga med dem. Ni håller också på med slutprojektet, eller ni har inte börjat kanske. Vissa av er kanske har börjat. Men ni ska ju börja lämna in beskrivningar. Och jag har sett att ni har börjat lämna in dem, och jag tackar så jättemycket för dem. Jag ska gå och läsa dem och titta på dem lite. Och se vad det är för någonting ni har tänkt att ska skapa. Och som sagt var, ni håller på med Animate, men ni får också börja med slutprojektet nu. Så ni kan ju börja redan nu
om ni känner att ni behöver mer tid till att arbeta med just slutprojektet. Vi har ju inte så mycket tid kvar på utbildningen. Den slutar ju faktiskt i 4 juni har vi sista dagen. Så det är bara maj kvar och sen så är det slut. Och that's it. Jag håller på att titta på era WordPress-projekt som ni lämnade in. Jag håller på att ge feedback på dem. Och jag tänker att också, det här har jag gjort för de deltagarna som går på cross. Att jag har lagt upp länkar till deras projekt i deras klassrum så att de kan ge varandra lite feedback och få lite inspiration av varandra när det gäller hur de har jobbat självständigt på sina grejer. Och jag tänkte att jag skulle göra likadant för er. Så att jag tänker att jag lägger upp länkar i WordPress-klassrummet där ni kan gå in och titta på varandras projekt och se hur ni har löst era presentationer på olika sätt. Och det kan ju faktiskt vara så att någon av er hade tänkt att ni ska skapa en egen WordPress-produktion som slutprojekt. Då kan ni titta på hur de andra har gjort och kanske få lite inspiration därifrån. Ett litet tips. Ja, idag så har vi på skolan också en speciell dag idag för att det är 1 maj imorgon och vi kommer ju inte vara på plats och det kommer inte finnas några demonstrationer, så vi har ju haft den här dagen för att prata om 1 maj och Jeremias och några andra av våra lärare har satt upp lite filmer och berättat lite grann om 1 maj. Och så att jag tänkte att jag ska lägga upp de filmerna åt er i allrum så att ni kan titta på dem sen. För att se lite grann vad resten av skolan har hållit på med just idag. Ja, det var allt jag hade att säga för den här gången. Men nu hoppas jag att du får en härlig helg. Och ja, vi får ju inte gå ut och demonstrera. Vi kan inte gå ut och se några majbraser. Men om det är fint väder så kan man ju ändå gå ut och gå. Och det är ju faktiskt förhoppningsvis så här fint väder hela helgen. Så nu hoppas jag att du får en väldigt trevlig helg. Och så ses vi i nästa vecka. Ha det så bra nu! Hej då! Nu ska jag titta på den här digitala elden. Ja, där satt den. Ska se att jag verkligen spelar in också.